Malmö i Ägel. Tre nya medlemmar i vårt band. Star Quality är bara förnamnet. Första bokstaven i förnamnet. Längst åt står Daniela. Carolina. Och Malin. Jag vill bara säga så här. Tack för att ni är med. Och tack för att vi får förstöra ert liv också. Det är ju helt amazing, eller hur? Vi har haft, hur många dagar det är, 9 dagar ledigt. Och vi har en sms-tråd där vi liksom textar varandra. Och vi har nog hållit på med 1200 sms under de här 9 dagarna om olika saker. Skitsmart oftast är det. Vi debatterar stora saker. Alltid. Men väldigt roligt. Vi har saknat det. Här står min man Sami. Vi har ju spelat ihop sedan 1988 när vi startade det första embryot till det här bandet. Det var många år sedan. Och det är ju liksom en grej, och det är ju alltid imponerande att vi har orkat haft så roligt och gjort så många låtar. Men det viktigaste av allt är att Sami har klippt sig. Utan att säga något till mig. Och här trodde jag att vi skulle vara liksom två om att ha den här fula frisyren i universum. Det kändes här meningsfullt när vi var två om det. Och så kommer han till liksom Arlanda i Stockholm när vi ska flyga. Så imorgon förmiddag ska jag klippa mig. Som jag hoppas. Världen går under. Jag är mest bekymrad över frisyrer. Och det går ju igen. Liksom man... Liam Gallagher sa en gång att det enda man behöver för att bli en popstjärna, det är top hair and top shoes. Och jag kan verkligen hålla med om det. Framförallt top hair. Och med det sagt så är det ännu märkligare att amerikanska valet gick som det gick. Trummorna sitter Marcus. Marcus, han fick vi tjata på för att han skulle börja med bandet. Han var oerhört svårövertalad. Och tveksam och skeptisk. Framförallt för att han nog visste att han var lite för bra för oss. Det tog oss 25 år att komma ikapp. Nu nafsar det i hasarna här. Precis. Eller också är det du som har gått över och börjat bli
har gått ut för, helt enkelt. Men du, tack Marcus. Jag älskar dig. Samis projekt som vi hade startat. Det första bandet, det första embryot hette The Coca-Cola Kids. Jag tycker fortfarande att det är ett ganska bra namn. Förmodligen för att jag är... Men jag tycker det är ärligt. Vad är det för fel på det? Och man hade blivit stämd det första som hade hänt. Det är ju coolt. Men Martin och jag, i alla fall, vi träffades på kaféet på vår gymnasieskola som heter Gröna, som någon brände ner sen. Vi startade i alla fall igång det här bandet igen då, och det tog ganska lång tid för oss att komma på ett namn. För det var ju, vi insåg att det var det viktigaste, att röka rätt cigaretter, ha rätt instrument, ha rätt skor, top hair, top shoes och ha ett bra namn. Ja, det fanns ju redan tyvärr då. Min blodiga Valentin, det fanns ju. Vi till skillnad från andra artister i det här landet tar inte jättemycket som andra redan har gjort. Det här var 1989, va? När vi slutade gymnasiet. Så startade vi igång det här. Och ganska snabbt så fick vi till det här med replokal. Började skriva låtar. Och låtarna började bli ganska bra då, skulle jag vilja säga. Sa han blygsamt. Tänker alla. Nej, men vi tog det där ganska långt innan vi fick skivkontrakt och var helt jävla övertygade om att vi skulle få det. Att vi skulle bli världens största band. Det blev vi inte, men vi kom ändå ganska långt på vägen. Det jag egentligen vill ha sagt med det här, det är ju att det där självförtroendet man har som ung, det har man en gång. Och det gäller att utnyttja det när man har det och bara köra på det liksom. Det är mitt råd. Kör! Tack för att du stod ut. Vi backar bakåt. Backar bakåt så snart ramlar du på. Ja, vad vill du mig? Här står Max. Vi har hänt 1986. Faktiskt. Det är sjukt länge. Ja, jag fick en tvåa i matte. Hur länge är det då? Tack. Tack. Ja, men det är sjukt länge. Och jag är väldigt glad att du beslutade dig för att haka på oss och spela. Man fick tjata på Max också. Jag tjatar jättemycket på honom för att han skulle följa med. 40 minuter, ja. Men först sa du ibland nej, faktiskt. Vilket för mig var helt obegripligt. Men jag kan ändå förstå det på något sätt. Man måste liksom vara... Det är något som finns i Eskilstuna. Man måste liksom vara lite svårövertagande. Men jag är väldigt glad att du hängde med. Vi har haft extremt roligt. Jag älskar dig.
definitivt en klippning av. Här får Andreas. Andreas har jag också känt oerhört länge och du känner till obehagligt många av mina hemligheter. Nej. Andreas, vi började umgås när jag hade en riktig sån hockeyfrilla. Jag hade faktiskt det på allvar. Jag fastnade vid frisyr idag, jag förstår inte varför. Men jag hade sen rakat på sidorna och helt sjukt. Men jag var då... 17. Det betyder att man är ursäktad, eller hur? Men vi har gjort mycket dumt tillsammans, Andreas. Mycket, mycket roligt också. Och det känns tryggt att ha dig vid sidan. Du har ju till och med skuggat folk genom städer för att du varit orolig för deras säkerhet. Bara i Amerika. Andreas, jag älskar dig. Kärleken.